Alex! Det här är fina grejer! Välkomna! Hallå på er! Nu är, ja, ni ser Alex och mig igen. Vad innebär det? Det innebär en ytterligare ny resa. Ja, det gör det. Vad ska vi denna gången? Vi ska till Tyskland. Det ska vi. Och vad exakt i Tyskland, Tore? Vi ska till Tropical Island. Woo! Ja! Och ni får hänga med på den här resan som ni alltid har fått. Helt enkelt. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Och vi har tillgång till spa-avdelningen. Vi har tillgång till alla poolavdelningar. Vi kan spela minigolf. Vi kan göra precis vad vi vill. Alltid. Varje dag kommer Alexander och jag spela minigolf. Och göra en tävling av det här. Så att ni får helt enkelt gissa. Och ja, gissa på vem som vinner hela... Hela farrullan. Ja. När vi är klara. Så 4 eller 5 omgångar vi kanske kör när vi kommer. Fick vi reda på det här då? Jo, jag hittade den här attraktionen då på Facebook. Jag hittade på en video. Och sen så började vi prata om vi skulle åka dit. Och då började vi titta på när. Och sen började vi prata om hur. Och till slut så bokade Alexander bussarna. Ja. Och jag bokade hotellet. Och sen var vi iväg. Och sen alltså där borta poolen, en av poolerna kommer vara 28 grader hela tiden och den andra 32. Ja, härligt. Det kommer bli nice. Det blir nice. Och det är alltid 25 grader inne i själva domen alltså. Ja. Alex kom med den underbara idén att använda ett resefack. Så vi har lagt in våra reseväskor nu. Och nu är de där 4 timmar ungefär. Ja, helt perfekt. Och sen, nu är det att vi ska ta ut pengarna. Gå och köpa allt snacks och allting vi vill ha och vi kan gå över. Ja, då går vi. Och sen gå till någon god restaurang som vi vill äta på. Så här är fint. Vi har hela restaurangen för oss själva. Jättefint ställe. Och det är Alex som sitter och väljer nu vad han vill ha här. Och stationen, vi är framme. Är vi inte det? Framme. Är vi inte det? Nej. Andra sidan. Ja, vi går. Ja, det gör vi. Det här går bra. Vi är inte ens i Tyskland ännu. Äntligen på gång. Nu åker vi. Yes, nu åker vi. 16 timmar. Där åker bussen. Vi är framme nu hörni. Kolla på den här gigantiska. Vi får göra lite så. Det här är gigantiskt. Och den bara fortsätter. Och man såg den från när det var 2-3 minuter kvar med tåget. Det ser stort ut. Där kommer bussen. Den hämtar upp oss. Gratis transfer. Och där har vi huvudingången. Vi är här nu. Ja, då var vi här. Då var vi här. Och nu börjar semestern på riktigt. Woo! Vi går och lägger oss va? Ja, nu går vi lägger oss. Yeah. Jag har fått byta nyckelskåp lite bara för att den krånglade. Men det har ju redan gått smidigare än vad det gjorde i Estland. Mycket smidigare. Sen har vi inte fått rum än ändå. Men nu är vi i här. Nu är vi inomhus här. Så nu är det för oss att utforska och se allting. Alltså det stället är
kolla på träden. Ja. Vårt tropiska paradis. Ja, ni ska få se. Enkel här. Här, och där är luftballongen uppe. Ja, shit. Det är helt skott där. Ja. Det är stort här. Ja, här har vi Bora Bora. Bora Bora. Zambezi, Kenya, Bali. Kenya, ja, jag vet inte alla namn. Herregud, Ganges. Här har vi informationstavlan. Ja, då kan vi ska se. Ja, här borta. Där, det här. Där bor vi. Och här. Här kom vi in. Jag har nog redan skadat mig till och med. Var någonstans? På den här. Au, härligt. Så här såg det ut innan allting var klart. Så här såg det ut när man byggde det. Flamingos. Titta, flamingos. Och jag ser små fiskar i vattnet lite här och där, ser jag. Och där ser jag en sköldpadda, ser ni den? Titta, ja. Här ser vi nu Alexander Emanus i sin naturliga hemmiljö. Här har ni en sista av sin art. Och jag förstår varför. Ja, jag förstår. Vi har gått runt här i timmar och det tar aldrig slut. Det finns en ny väg och så en ny väg. Regnskogen är gigantisk. Det är gigantisk. Och vi såg den blå lagunen. Och vi såg Oceanien. Oh, fantastiskt. Oj, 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 oj. Nej, vi ska testa vattnet snart. Oj, oj, oj. Alex och jag har en liten tävling också med telefonen. Vi har samma förbannade telefon, men Alex får bättre bilder. Orättvist. Efter mycket vandrande och letande i karta så hittade vi vårt rum där vi ska vara. Men vi får inte komma in förrän klockan 4. Vi har tittat lite på någon restaurang. Och nu är vi på väg att gå ut till Amazonia. Vilket är ett komplex utomhus. Så det räcker ju inte med det de har inomhus. Utan det ska ju såklart vara utomhus också. Okej, då var vi här i stundens ögonblick. Ser ni den röda dörren? Här ska du. Nu kör vi. Ja. Oj, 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 oj. Titta här. Det är så här det ska se ut. Jaha, så inga grejer med. Hallå. Det här var jättesnyggt. Oj, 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 oj. Det här var jättesnyggt.